Välkommen till presskonferensen mellan Timrå IK och Växjö Lakers. Vi låter gästerna få summera matchen först. Varsågod. Ja, tack. Jag tycker det var en match vi fick kämpa hårt idag. Vi fick inte igång vår fart i spelet, tycker jag. Varken anfallsspel eller urspel eller någonting. Timrå gör det väldigt bra. Jag tycker att det är en jämn match i första perioden. Vi tar ledningen med 1-0 och det ger oss lite energi, tycker jag, såklart. Sen gör Timrå 3 snabba. Jag står och funderar på om jag ska vänta in powerbreak eller inte, men jag känner bara att jag behöver ta timeout och snacka med grabbarna. Jag tycker vi tappar allt initiativ och all aktivitet. Det blev lite bättre sista halvan kanske, men det är en klar Timrå för dominans i andra perioden. I sista tycker jag kanske att vi ändå försöker göra match för av det och ja, vi kommer ju nära i slutet när vi tar ut målvakten och sådär. Men på det hela taget så tycker jag vi fick kämpa väldigt mycket idag. Och kämpa hockey är ganska jobbigt och tufft. Så att man vill ha lite flyt i det och det tycker jag inte vi fick idag. Tack. Ja, Jörgen sammanfattade på ett bra sätt, tycker jag. Vi hade pratat om den här matchen, att lära oss av den förra framförallt. Och komma ut, spela mer samlat, vara tydligare. Inte gambla så mycket med pucken. Tycker ändå att vi börjar matchen okej. Okay, men ändå börjar slå några långa passningar. Andra perioden tycker jag vi spelar vår bästa period. Och spelar samlat, gör det enkelt. Fart på pucken, fart i fötterna. Tredje perioden ska vi spela av. Försöker göra det bra. Växjö kommer in i det lite mer och mer. Men sammantaget en bra, väldigt bra hockeymatch och viktig seger för oss.